flera gånger om jag kunde bjuda dig ut. Du skrattade alltid skämtsamt, men ändå sa du ja till slut. Du sa en middag men sen inget mer, så får jag bli till din kavaljer. Men du ska vara hemma innan solen går ner, säger du och ler. Jag bokade bord för två på en liten restaurang med rutiga dukar och ljus och gammalt slitet möblemang. Vi skulle träffas där klockan sju, men den är nästan åtta nu. Jag sitter här och väntar ännu, men vad är du? Varför leker du med känslorna som jag har för dig? Om du visste redan innan att du inte vill, varför sa du inte nej? Jag trodde faktiskt inte att du skulle vara en sån tjej. Nu står jag här med tomma ord, några dagar med en liten enkel rad. Du sa förlåt att du sårat mig och ville träffas nästa dag. Vi skulle ses igen klockan fem, men jag hade någonting på känn. Så med tårar i ögonen gick jag ensam hem. Varför leker du med känslorna som jag har för dig? Om du visste redan innan att du inte vill, varför så?